välkomna till Inspirationsfamiljen. Idag är vi på baksidan och vi ska påbörja våran hemska slänt som jag har gjort med gråhårig genom åren. Jag har inte kommit på riktigt vad vi ska göra, men jag bestämde i alla fall att vi ska börja här. Det är som ett hörne i backen här. Och vi har lagt en markduk och så har vi planterat lite olika buskar och perenner här. Och så har vi varit och köpt kantstål i Corten som vi har slått ner här och svetsat ihop här så att det ska hållas riktigt bra. Och för marktäckningsmaterial här har vi varit lite fram och tillbaka. För vad ska ligga kvar om det börjar regna? Det är inte mycket som gör det. Så jag kom på att vi har lite tegel över från mina föräldrar när de bytte tak. Så jag tänker att vi ska kapa dem på mitten. Och då ska Mikael få ta fram sitt manligaste verktyg han har. Vinkelslipen. Det var lite kul. Så jag ska få kapa dem på mitten. Och så ska jag lägga ett mönster som en halvmåne. Följa med upp så. Och så ska vi fylla på med lite material där. Och då tänker vi att det kommer stanna kvar när regnet kommer. Så jag tänkte att vi ska göra en uppsnabbad video. Som ni kan få se när vi lägger. Jag tänkte att det kan vara lite satisfying att se när det går fort. Och så får ni se hur det blir slutresultatet. Nu är vi klara med våran lilla hörnrabatt och vi har kapat enkupiga takpannor med vinkelslipen. Och så har vi lagt dem som ett vågmönster, så här kan man säga. Och sen för att få till snygga kanter som ni kan se så har vi krossat tegel och lagt för att vi ska få en mjuk övergång in till kortenstålet. Och att vi inte har gjort här ända ut här, det är för att tanken är att vi ska göra en trappa här nerifrån upp till den här platån. Som inte i år, men nästa år så ska det bli en solterrass här. Och det här håller vi på med just nu. Här ska det bli ett litet relaxområde. Så här långt har vi kommit då. Så det kommer komma i slutet av sommaren kanske. Att ni får se slutresultatet på det. Och här ser ni lite närmare på hur det ser ut. Jag tycker det är så fint när växterna sticker upp ur tegelpannorna. Jag hoppas att det kommer bli bra när de växer upp. Tack för att ni tittade på Inspirationsfamiljen och hoppas att ni har en bra dag. Och glöm inte att prenumerera och gilla filmen om du vill. Ha det så bra så länge. Hej då!